Nu, kära vänner, ska jag berätta en fin liten historia uppifrån norr. Det är så här nämligen att jag och bröderna och brothers här uppe på scenen beslutade oss för att göra en ny skiva någonstans vid förra året. Vi hade ett enda mål med den här skivan och det var att det skulle bli så satans jävla stenhård som en skiva kan bli. Källgren tyckte att vi lyckades bra. Buffalo Bill tyckte att vi lyckades bra. Jag tyckte själv att vi lyckades in i helvetes jävla bra. Men vad fan hjälper det? Jag slog upp en norrlandsbaska som vi har som jag inte tänker nämna vid namn på grund av att det namnet smakar inget bra i truten. Där stod det så här. Ramp till för hårt. Jaha, tänkte jag. Och kan ju du göra så här, din jävel, att du tar och lyssnar på Håkan Hellström. Och under tiden, fall ner på knä inför Sveriges elit! Give it all.